I denna genomgången så ska vi lösa ekvationen 6x upphöjt till 7 är lika med 24 och svara med två decimaler. Här har vi en potensekvation, vi har upphöjt till en 7 och då så ska vi, kan man ju tänka sig att vi ska ta sjunde roten, och det ska vi, men vi kan inte bara ta sjunde roten ur 24 direkt eftersom vi har en sexa framför. Sexan måste vi få bort. Och motsatt räknesätt till multiplikation är division. Så då dividerar jag med 6 på båda ställena. På båda sidor om likhetstecknet. För då kan jag förkorta bort sexorna. Och då har jag x upphöjt till 7 är lika med 4. Eftersom 24 delat på 6 är 4. Nu så tar jag sjunde roten ur 4. Det vill säga ett tal gånger sig självt 7 gånger ska vara lika med 4. Och detta tar vi ju på miniräknaren och så avrundar vi till två decimaler och då får vi 1,22 där. Går också att skriva så här på en del miniräknare. Då tar vi 4 upp och nedvänt v, parentes 1 dividerat med en 7 eftersom det är en 7 som vi hade. Så då ska vi ha en 7 där, det är sjunde roten, och sen lika med. Och då kommer vi också att få ungefär 1,22.